Okej, lyssna. Vi rushar second mid till B. Genom mitten igen, och så springer vi ut i mitten. Och så springer vi till A. Okej. Får vara döda innan vi... Alltså... Ja. Alltså fortsätt spring, fortsätt spring. Alltså bara ut i mitten, ut i mitten. Ut i mitten. Place, alltså ner till A. Oj, men fy fan. Vilken seriös. Alltså de måste vara mot. Han är, han är. Alltså de går på det också. Alla, alltså går alla i det på det. Gangers. Han är där uppe. Vad är det i hos? Flash grenade. One tap quick. Kviss.